Tjena, tjena, som sagt, till en ny video. Shit, vad vi börjar efter här. Läs med det. Men jag såg på koll på YouTube och så bara blablabla. Så ja. Bara, nej, det bara är 30 sekunder. Och så hann jag inte fixat. Med mycket och sånt. Men nu är jag på gång här. Det var ett långt tag sedan. Och när jag menar långt tag sedan så menar jag väldigt långt tag sedan. Och jag är ledsen med det. Men, ja. Antingen som sagt är för att jag måste spela på min pusha-stator. Jag har spelat in massa videos som jag bara inte laddat upp dem. Och det är liksom bara... Jag vet inte varför jag har gjort så, men... Det har bara blivit så. Ja. Men ja, i den här videon så kanske ni... ser att... jag bytte namn igen. Ja, jag vet. Jag bytte namn typ var 24 minut. Men... Jag känner verkligen att de namn jag byter till är så jävla konstiga ibland, så att jag vet inte var jag får dem ifrån. Men nu tänker jag byta namn till Cloud, vilket är typ, ja, nu ser jag Cloud, så det är mitt MC-namn och jag blev kallad det typ i skolan och överallt, så jag tänker kan göra det. Kanske Cloud BP eller något sånt där, jag vet inte, men just nu är det Cloud i alla fall. Så långt har jag inte kommit än. Ja. Men jag hoppas ni tycker det ändå är lite okej. Fast det är typ, ja, 23 gången jag byter. Men jag ska försöka inte byta nu. Eftersom det här är typ något namn som jag brukar bli kallad. Brukar bli kallad och massa grejs. Överallt, så det här blir det. Nu kör vi. Sen vill jag också säga att... jag har 51 subs just nu, right now, och det är helt, alltså, sick. Vi tar den här killen så, backstabbad, jag hoppar ner här, går in, tom, han borde vara låg så. Dia, det är nice. Så, där. Det är riktigt nice, det är riktigt nice, 11 fresh var, men vi har ganska starkt. Vi har ingen rod eller bow dessvärre, men... Frågan är om det behövs just nu. Jag har också lite nya settings på mitt MC. Jag kör med auto, vilket gör så att jag träffar mer. Jag vet vissa av er tycker det ser asfullt ut. Vissa kör med det. Det är liksom så här. Jag tyckte inte heller om det innan, men... jag vänjer mig faktiskt ganska fort. Ja. Där har vi, alltså det är så många här som knappt ens har armor. Där fick vi han järnsvärd. Oj. Här har vi lite mer spelare med lite armor, så jag tänker gå dit. Det är så här kill clean här. Sen ska jag klina på klinapphusarna och inte gå in i FNS. Oh my god. Du skojar. Det här är klinapp. Klinappbyn! Och bakom mig kommer en och klinappar. Clean up byn, alltså. Breeze Island. Clean up byn. Också kallad. G-Apple. Två Dias, det är nice. Fick ju upp rådet för också. Jag äter det här. Jag går där. Jag går för den. Jag vill ha råd. Och sen är det DM efter den här killen, så... Han har my rod. Give me my rod back. Please, bro. Han har bättre saker än mig. Så. Okej. Okay. Chill, jag tänker göra diasvärd. Efter det ska jag overpowerad. Typ. Ganska. I alla fall, ja.
Men ja, jag ska försöka lägga upp lite mer videos och sånt. Eftersom det har blivit väldigt klent med videos. Fast jag faktiskt haft lite tillgång till den här datorn. Ja, men jag har en video förutom den här på till ingång. Vilket är en HG som är epic. Den är så himla epic. Jag visste inte ens om att jag vann i den. Vi typ så här mötte ett double team och så typ så här. De hade typ så här full iron och vi hade typ stensvärd. Båt plus nu. Ingen pilbåge heller. Alltså shit, jag skulle verkligen behövt det där. Den här killen clean alltså. Men ifall de går för varandra. Någon av dem borde dö snart. Vilket gör så att det blir DM. Och då går jag på dem först och sen den andra killen. Jag tror den andra killen inte är jättebra. Jag vet inte. Och hela jag där nu, där är han. Och han är så där bra. Skulle inte säga overpowered. Kom igen nu. Jag är rätt säker på att han är... Åh nej. Nej. Skoja. Bra cleanup. Här går han för cleanup som vanligt. Det är så himla mycket cleanups här. Men jag tänker faktiskt vänta till DM. Och köra cleanup. Eller då blir det ingen cleanup. Då blir det fair fight. Det känns mer fair. Men nu dör han. Nope. Gör han eller inte dör han? Okej, han var väldigt bra den här creepsnubben. Han fick han. Det är DM. 30 seconds. 2v2. Nu kör vi. Jag tror vi kan vinna det här. Ja, och då citerar jag tror. För, ja. Om jag låter darr i brösten så är jag sjukt där. Jag typ skakar mina ben och bara wow. Och det är så himla svårt att vinna ett game själv på mappen. Den här mappen. Så det är bara shit. Men det är sjukt nice ändå. Man kanske är lite låg, jag vet inte. Men jag tänker bara gå rakt in, akta mig för FNSS och köra. Han är lite overgamed med. Där, så. FNS. Nice, vi fick en win. Och jag skulle inte säga att det där var cleanup. Jag var faktiskt ärlig där och väntade för att det inte var så dålig att cleanupa. Mera. I alla fall, tack för att ni tittade på denna video. Den var sådär lång, sådär kort. Jag älskar det här gamet. Första försöket. Det är alltid nice att vinna på morgonen. Klockan är 9. Eller 8, vad den är. Jag är trött, men i alla fall. Tack för att ni tittade. Det här gjorde min dag, alltså. Det gjorde min dag. Ha det bra.